han at jeg var til arbeids og følte ofte ofte kaldt og kjente jeg tappa meg vekt. Men jeg arbeidet alle togene lukkevel og så tenkte jeg ikke mer ut det. Så ble det bare verre og verre. Så det er sånn at jeg var i Norskala, jeg arbeidet jo i Norskala. Det var bare ves, skulle jeg ves i stand til mammen, at hun skulle ha gestur i Norra. Da følte jeg eisen til at det var rettelig gærlig, at temperaturen var høyere alt den inni her, men jeg var alt den veldig skjelv og så var det kaldt. Så kom eislakten til meg, og så ordnet jeg meg av landssjukhus. Jeg begynte vi kunne nok genga til jeg kom inn av landssjukhusene, men så endte jeg til at jeg ikke kunne genga, og jeg orket ikke snakke, og jeg ble veikere og sjukere. Så kom laknar inn og sjukpleiersker inn, og samtidig var en annen føringer som faktisk var eisen i AIDS-ramte inni her. Han var kommet eisen her i morgen kl. 9:00. Og så begynte jeg å snakke om forskjellig, alt mulig. Så kom det inn og at hva du var falt, ja. Men her var nok skott av lydal av det. Her var en førisk sjukpleierska som faktisk kjente til alt, som jo arbeidet mittlen som folk og ringar sjuklingar. Så hun visste hva det dreier seg alt om. Så altså, hun var ikke som støtta for meg på ta maten her. Det var nok skott av det. Og henne var eisen en annen føringer som var eitrampen som eisen var støtta for meg på ta maten. Men jeg var nok spurter på ta maten at det første som jeg spurte laknene og alt om det jeg satt til det var, jeg spurte bare meg hvor lenge man kunne leve, vi sjukene, ja. Så det som kunne svære meg på det, så satt det bare til at man kunne leve helt lenge, ja. Henne eitrampen, han sier bare, du kan gå på 45 år. Så han tror at det visste jeg som det bare sier, men så får jeg snakke om forskjellig annet, jeg vet ikke. Jeg faktisk minst ikke til nært at det tar, jeg ble lutsen til paff, ble det da jeg fikk vite at det var til. Hvordan tok du da? Jeg vet ikke, jeg har hatt som, det virker bare avvirkelig, altså, ånden brød. Altså, jeg brøttes ikke fra 2 til 18 at jeg fikk vite at jeg finner stilla diagnosen av AIDS. Jeg var alltid rundt det samme, allugavet. Jeg ble omgått i benchen, aldri. Jeg ble slik benchen. Jeg akta til, så får jeg tura, jeg skulle alltid genka, laknene i øynene med alltid genka, og til jeg får oppbytja meg alle tøyna. Altså, jeg skulle genka tura, jeg skulle ikke være sitte sonjen eller ikke sonjen. Jeg visste ikke til at badjamen og henne, til jeg kunne vite til fra laknene, at jeg kunne komme litt her i cirka 4 måneder, mødes, vi feber, ja. Men jeg visste jeg sakne til at ofta litt av det landet og ble vi av feber. Men jeg mer var akkurat øvrig. Jeg var nere i 55 kilo i vekt. Jeg sier at det kunne ikke passe. Jeg helt av vekten var for kjærst som sjukter. Vi med vi, så jeg tror ikke på det. Så jeg gikk alle tøyene, og av begynner vi her unga mætales, men så de tog ikke mæten ut og far inn, og så fikk jeg en atter, det ble vi alle tøyene, og så fikk man forskjellige sånn spesielle drink, så spesielt å drekke for å komme opp etter i vekt. Og du skulle alltid gjenge ut, om du er i huan feber, så skulle du være ute. Det aller ringeste, det var å legge seg sånne. Du skulle være ute, og jeg rønte å gjøre som disse forskjellige laknene satte vi med. Det er ikke bare her som skulle arbeide, men man skal altså hjelpe til selv at
för att det beinen och allt så det ska allt vara funktion, va? Och jag gick länga turer utanför här och så. Först när jag var ringt, då gick batchman och gick i mitten tejpa, ja. Men så tar jag för hemma till färja så var hej ta kom jag andra hjälpa mig. Det var föringar som byggt var nere och tar ram en av dem var själva rapter av sjuken i AIDS. Och han var lätt sjuk inne. Och så det var på och är som var positiv hjälpt mig reisen. Och så vanliga kamrater, alltså ett som var inte du vet, som inte var så inte hade så. Det har gjort mig reisen, så det var så nek. Jag kom med familjereisen som kom in där och så. Så får jag till färja, till färja. Jag var rävliga bäncherna för heimat. Helst av det grund att det är sjuken här. Bänt för sjuken, alltså det var sjukan faktiskt bilen. Jag var mest bänt för släkter och för attacket och forskjelliga saker. Men jag vill inte ta det, familjen hon var ju att de var ganska lika bänken som är på ett annat att de trodde nog att jag så inte så friskare ut som jag sa ut när jag kom hem till Sverige. Jag bara kom helt upp i köknen väkten och jag var solbränter och allt där jag kom hem till. Det gick helt fint. Hej familjen i Sverige finns jag veta vad du fällde? Jag fortalte inte mamma, men jag fick inte veta på en väg till att jag måste alla kunna tanke på att hon har själv varit sjuk länge. Så jag ville inte att jag skulle avräkva henne. Jag vet om det är hjärtamedicin och har ära sjuk reisen. Hon är sjuk i lång tid så. Jag måste alla kunna ta hänsyn till det. Faktiskt alla är inte fortäller inte. Men hon har misstänkt till det var kräft. Och jag är långt kräft och men batsan kommer, han får inte veta på när vi årene kom till Sverige. Mamma men fick inte veta det på när vi, inte för satten. Det ringte till henne. Men så måste jag eisen själv röjna förklara henne och inte förskräcka henne och säga till att det var så vanskligt att laknarna visste så gott nu och laknarna kunde hjälpa mer i det och man livet är långt och allt så. Det måste jag eisen röjna förklara henne så. Men jag har alltid hon tisdag vi äckliga förnuft, alltså, tror jag. Ja. Vad är det? Välkommen. Tack för det. Ja. Så du tog kontrollen nu? Ja. Ja. Jag har suttit haft det sen så senast? Jag har haft det helt gott. Fint. Gå med att lust? Ja. Du har inte bjuden? Nej, jag var slett inte med sig då. Nej. Och du är inte attfärden eller? Nej. Du är helt väckt? Och du mäter till host eller slöjm för det? Nej, det är alltid äldre. Det är samma allt med hans. Och du kör feber alltså, det är Nej. Och du minns att ta tabletterna? Ja, det är jag. Med annat du inte känner. Och det här vill jag så tänka på dessa vanliga blodprövarna och göra det. Och hälst för halvdär du skulle tänka att börja det långkorna till näka så gärna ut till tid. Röntgen, ja. Röntgen, ja. Ja, ja. Och så ska du vara styra till kan inte förhålla efter kärstlarna så gör ja. Ja. Du tror inte det right? Ja, det är Kanske du brukar tycka trots nu också. Ja. Du får inte så. Ja. Ja. Du råkar köpa för ett jobb. Ja, det är sant.
Och så allt det. Så får vi sitta. Och så. Det är fredigt. Vattnar och bra just det, ja. Ja, det är synd. Ja, det var nästan mycket. Hur är höjbranschen? Nej, det har en röjtjärn faktiskt. Det var ett Ja, som fast en bra röjtjärn. kittistegn, ja. Är det samma där? Det är väldigt fint. Okej, han släppte du bara igen. Varsågod. Och så. Och så svartar du tabletterna. Och till 100 kapslar i kvargen. Ja, det är flera rökar till en månad. Till Passar. tvär, tror jag, för en dag. Ja, passar. Och så där passar vi. Så kommer det att det är om en månad. Så passar det. Nu har vi tidsdag alltså nu 2 månader. Ja. Det är också länge. Ja. Men jag Det har varit det väl. Det har varit det väl, det må man säga. jag tål där gott, jag vet om de tål aldrig. Ja. Inte så länge att det är så. Och de vill andra tog vi att täcka sig blårönt när nu en av romanen första han tog där, ja. Det är för jag vet efter om du tålar tabletterna. Ja. Och vi säger, viska medicin så är det så inne tjåarina. Men du vet, det du får ens väl vid. Jag menar inte, det vet jag. Ja. Han är spänsjuker i majman och i fjör. Och tror kan man ju andra som ta. Var det rätt att fundera på att du omfallte? Han latte och uppgåvan själv och han bär långt och första långa dagen var kommit in av sjukhuset. Om att få tid en blårönt tog han kom samma vid homosexuella säger han själv. Och ta han så säger så läs så lyckas som räkna jag en vi och man sa en unga man klämmer svettande och vi jag vill säga typiskt om det ganska så skarpt sagt men vi är sån känt en eksem i pannen och anleden och i hårbotten. Och så är det här en traska långa broman som man har haft hemma och som har vanligt medicin i behöver sig video. Han är höga feber. Höga sån finns näck och gott medicin för lugna bron. Så något som säger man själv, ja. Det är så utan Iva. Ekvem och utbrott. Inte bara hiv. Så fick vi svära på blårönterna att han var positiv, men han var kommit långt än så. Han hej AIDS och i utbrott. Han var också sjuker då? Ja, han var allmänt, vad ska jag säga, mör och trötter och svarter tiva som han la stidler och kvarna väldigt han så rörde på oss. Hur gav han sendt ner? Ja, han är också allra första AIDS-sjukling. Och det hade vi sagt fram undan att fick vi den sån så var det såna kanningar och skulle göra som kräver expertis och inte bara till att om vi så tog från tillkanningar så är det missat och sände det till Rutschhospital så är det förfärligt av en. Hur är det som är avbrytande av vilken tjån är det landsjukhus här eller Rutschhospitalet? Nej, det är landsjukhus. Han är utskriven för Rutschhospitalen efter till landsjukhus. Och vidgeren som han fick för lungnabronen till välkända tabletter som är
Logosile andra parten och så till sammansätta tvärmen. Så det är som man säger välkända tabletter. Och här teker han så framvägs att fyrbyrja att han inte får lugna brunna atter. Och så får han ett särskilt av tabletten som heter Retrovir, som är väljan mot hessen här virus, hessen HIV-virus. Och det ska han så täcka från det eisne, och har gjort det, och jag säger 2 månader sedan han började. Och det tidigt här var värsta. Hur ser det ut lite nu, Tjona? Ja, nu ska hvis man ska hitta efter statistiken ju det större väl. Så är det därför det utligt här då. Det lever som sagt långre, men ungen är läktare än så gott jag vet. Och nu ska man aldrig säga något om, men man säger för någon annan tror jag att efter att sjukan AIDS var kommit i utbrott var det månader till 1 till 2 år man levt. Det är långt det, men hur långt det vet jag inte. Och vi har attantuna. Det var signa optimistiska hopp att vi finner okkur som tog in då i. I var jo i långt av ferietun var færaktig til arbeids. Og Rudshøstalen fikk jeg vite at jeg arbeid hvis det ikke var for stressende arbeid, hvis det ikke var for kroppskrevende arbeid. Men det er alltid ikke til å være kommer. Jeg har ikke kunnet arbeide nok. Det har jeg nok kunnet. Men det är inte att lakna i samtrum till dömes. En årsök till ganska forskell arbets, det var familjen. Det hörde jag att hvis man får ut så kommer man få fler bakterier som influenser och imstink som man faktiskt ska samtidigt väja sig för. Det är sån sjukor som gänka om vetrarna och så. Det var en års. Jag var ju själv att jag landsjukhusen till här ute där som man tycker blårönt till jag. Här låg en sån broschyr. Här stod det att om man är AIDS i utbrott så kan man inte leva mer än 2 år. Så faktiskt så är det ju bara 1 år rätt. Så brukar ferie till år. Men fället tog ju inte långt att du skulle arbeta? Jo, men jag har arbetat annat. Jag har arbetat mer vid hjälpt mamma vid att tapsera och så, hem och så. Men så vill jag inte ha gjort mycket mer och så. Det kunde ju gå. Det är inte bara med. Utan natur. Jag tror inte med i haven. Kan du där? Ja, jag kan inte tur upp till naturen eller också. Inte så mycket i haven. Jag kan inte faktiskt inte i haven. Jag inte snäggar som folk är. Nej. Också du örvusen du inte gjort för? Också de andra ting? Det kan vara man huxar örvusen, man huxar mer om på en annan måte, kanske det gör man. Som tillfällen kanske. Ja, möjligt, ja. Hur så? Nej, man tar sig ofta att man vet att man har en sjuk som hvis det inte kan ske så ska man ju väcka från så vaknar man känner en ära vara mycket bättre av det. Och som religion? Ja. Är du blivit så mer religiös nu att han hade fått veta att du var sjuk?
Jeg vet ikke, man var alltid mer eller mindre religiøs og lykkevel, men selvfølgelig så tar man jeg kom så lengt nye, helst da grunn av mal, da jeg la ordentlig sjuker og ikke kunne røre meg eller fikk faktisk nått bare litt av rikken og kunne ikke snakke og så. Så jeg svær ikke noe nåttene, og er en for dem. Så så rent man att sätta sig i kontakt om man inte kan få kontakt med ärastans. Man räknar alltid vid man kommer bort till förr. Och då många andra är jag gänger det så rent man att så rent jag att tutsla bia med Kjeltheimer en katebert till varandra. Det var över tror jag att han att jag var blivit så sjuk och så. Men det hjälpte? Det hjälpte, ja, det gör det. Jag så fyllt att man kommer så lätt ner och man följer att man räknar om att vi kommer att till förr eller något så för allt lätt efter det största nästan för att du inte att du checkar skola så mer allt huxar om allt. Ja, man huxar om allt det ja. Och allt det som är inte nått faktiskt. Men hur det blir benchen det är det? Nej, slett inte. Alltså man läser och hörer och i fjällmiljön och man ser ofta eisen filmer om folk som har AIDS som så är sjuk ut så men så vill man bli inte klackigt när man ser det men annars hade jag alltid varit bench det har vi ju stall jag vet inte det kan forskning så man tror bättre och verkligt gång du hoppar att akkurst kommer som kan göra till friska nej det är inte på nej. Jag så finns det hopp att det kommer. Visst, men är inte säker i att det ganska kommer till mig är mina tydla. Men det så finns det gott för andra. Det är ju något annat och nu kommer till jag. Tar det ofta att det tar flest homosexuella föringar tar flytta till Danmark och bygga. Ja, det tror jag rätt. Alltså det är ofta nere nog så unge. Ofta gänga det ganska skola för så färda nere. Ja, det färda nere och inte passar, ja. Nekvar av de föring som är nere, det viskar mig som danskar, det är tosa dans perfekt och till lujas danskar på alla måter och det är rätt. Alltså det är alltså den största parten av föring när är nere. Och den största parten av föringar som hever till dömes bäge AIDS och utbrott och positiv. Där bygger man nere. Eller är nere. Varst du om flera föringar i have AIDS nere? Ja. Alltså det är bara så som man känner jag nära och så vidare. Ja, det är det. Men det är inte nog syndare det är ofta fast med ung som får ganska är positivt ett på mat att familjen tar vita det så det vill ju helst att familjen ska vita det. Det är alltid nog så tjäder eller jag vet inte. Men är mer bättre att det vita det. Hur du själv när kan du också må flott till Köpenhamn och bygga? Jag har provat det här men de men är långt för att färja rätt. De bet för. Jag har provat det, ja. Hur du vinner i Köpenhamn? Ja, nekvar. Varst du när du själv blev smittad? Ja, nu har jag funnit det. Nu har vi lyst med inte fram och allt. Det är faktiskt, da jag blev smittad, det är en faktiskt att det blev ordentligt mer upplyst. Det är tullig forskning. Jag vet inte ordentligt vad årstal det var en 2-4 först. Det började med en ferie. Och da jag kom hem, da fick jag en influensa. Och så fick jag som utslätt, jag vet inte rättningen, alltså så utslätt vi som jag också. Det har varit så kring en vecka. Hur spelar till att du inte ansåg efter så du inte blev smittad? Nej, det är nog det jag visste det inte. Jag sitter gärna bara, jag vill samma med 2 öron för en jet och en dronje. Och då för så hem så
hetta var nok så tullig, og så fortsatte jeg, og jeg er nok trutje for meg, og kom i samband med en annan utlending, altså ikke føring. Og så nok drakk sammen med honom, og får hjem sammen ved honom på en eller annen måte, at det er så fotlig, det minnes jeg ikke til. Og på tannmåten så ble vi smittet. Her med de andre, så nøyde det reisen i et evne som heter popper. Det er noe som, jeg vet ikke, og som sier så gammel hjertemedicin i det, jeg vet ikke hva det er. Det er så glas som du kan anta. Det har jeg aldri prøvet før. Og det blir du jo arbeid, ja, det var det. Da sier du at hvis du ikke vil fotløte av kvalitet, så er det helt kjapt. Nei, så er jeg ikke, nei. Det er, altså man kan si på tannmåten til at jeg sier at du skal bruke hud, eller at du skal gjøre det, eller ansikter. Det kan man gjøre, men hvis man er drutje, så fer det. Det er ikke bare til at man skal eisen ansikter at man ikke er drutje for en ektor, at ta tånsk man ikke så, man tånsk ikke på samme måte, og ta vant, og man kan heller aldri ståle på en person. Ytla på tamma. Det kan man ikke. Altså, jeg mener det på smittet på tamma. Det er alltid helt sikkert. Men har du ikke hørt om AIDS da du ble smittet? Jo, jeg har hørt om AIDS, men jeg har råknet ikke vidt at jeg kunne være smittet. Nå bor vi i Førjen, så jeg ikke vil sånn et samband vi... I Førjen har jeg slett ikke hatt noe seksuelt samband vi nærkere. Så at jeg tror ikke til at jeg kunne være smittet vi AIDS. Helst ikke. Sattene og en hvis jeg er ferie, så tar jeg man passer på altså rære, vet du, man bencher for det. Og man ofta snakker om henne, og er nervøs, og høyreisen om, til dømes som har hørt langt om den første føringen som var positiv, så tar jeg vi langt være positiv selv. Det kommer ölen som dödnas. Alltså det var små ägare. Eller faktiskt allt. Og er det ikke sammen til hva kjenner? Ja, nok så nøgt. Det som man kan være sammen, det er masse. Også at nekker om det at han er så sjuker at det er sammen med henne? Nei, jeg husker ikke nekker om det så vanligvis. Jeg lät bara akkurat som ønske. Altså, vi har det forhold som du alltid har haft, og vi er sammen på vanliga måter. Altså, sitter vi her, drekker munn, og ikke til fjernsyn, så det er som det alltid har vært. Altså, jeg halder meg ikke i øvelse enn jeg alltid har vært. For jeg hilder meg. Det er ikke bra på den måten. Vi har det samme gode forhold som det alltid har haft. Det er alltid. Og det har alltid innbart når jeg var eisen på samme måte. Bara en läs matchen.
Uta till. Men ångte tar man bara lugga det gem. Hva tok du så? Ja, det var virkelig att glömt honom. Kvitt att det inte skulle vara han. Men nu har han fortalt mig forskjellig så kanske man skilda bättre vad det är så då. Så är det kanske fra att han finns mitten nere som han fortalt. Det är bara äckligt. Du var vi ju nere då han fick veta att han är AIDS. Hur vet det? Ja, det var sånt där harsta för att veta, men jag vill så inte fortälja. Alltså, självt det är inte det närmaste. Bojen som jag finns, ja. Jag helt nu i mig själv. Så jag helt att ta bojen skulle han och själv fortälja. Så det inte kom som släter för öronen. Och jag blev spurt om att och jag säger att han bara sjuk och lunken och sådana. Det är inte lunkasjuka och det är kört från det och vad det är. Själv man visste innan inne, ja. Det är inte nämnt att fortälja att det är så när alltså ta det en patcha. Det är närmare att snacka om under än att snacka om ta det så nära. Så ja, man följer vi som man säger det. Och nu hämtar honom och det kunde hänt så eller nekko. Men det är det hänt nekko som inte vet det ännu. Man tror jag följer till så. Det är små förhåll där. Man känner allt med öll, men så visst det sig knappt. Man vet inte allt med öll allugavel. Alltså det är Lövi är underligt. Hur fick du att veta hans var sjuk? Nej, man alltså han har blivit så knackliga sjuker och det var lunken där jag över. Han har varit ute och fiskat här och var kommer landa för sig väl och blev så sjuker här norr och la så här norr han tog. Men det var så det bröttes inte. Penicillin och det som man vannar gör för lungapotens, det hjälpte inte. Så det var gott här. Så fick man en lilla misstanke, men förrän fick det ändaliga vita. Alltså jag trodde inte förrän fick ändaliga vita att han hejde det här sjuken. Alltså jag tyckte att jag hade man färdades för en attarna, det heller är just det, ja. Det ringas att hela sujan tar han i sjuker, och så han lojer att han är sjuk. Han var verkligen rinkar tar han fick det anfallliga. Och så tar han inte kort över alltså om han ska jökna till en för sig att det är lugga som till tandötten är. Det är sujan poinnas. Det tar man rich. Det man säga som Hannes, hur ser ut du haft det nu sen senast? Jag har alltid haft det skott. Jag har tappat med cirka 20 kilo i vikt från 90 trus ner till 30 kilo. Inte så gärna, inte sommar eller vad? Nej, det är nog inte 4 månader. 4 månader räknar vi här omkring. Ja, så har jag sin av svampangrepp till munnen. Det är för att av 9. Men det är inte medicinen för. Det är orsaken till att motståndskraften dalar. Han har sett den första som jag finner konstatera AIDS och bor i förrjun. De flesta tar flytta bort av Bäckve Danmark från någonting. Helt och det rätta han har varit gör. Ja, på en måte. Han är ju själv han brukar såna tog och kvar han är och så han hellre han kan leva vid tog så folk nu är för vita. Han vet att de flesta vita att han är sjuk. Och jag tycker inte han lägger oj att för ner till Köpenhamn eller är sen och fjärra sig. Det tycker inte han lägger något oj. Han är vän vid för när 18 väl för jul. Och jag tycker han vill välja att tog han över. Jag tycker Det är inte lättare att köra gå till någon. jag vet inte det lättare tog problemet med en stålboj, det är ofta en lugga som är in i en kroppen av en själv. Man tror ju att det blir utvattnat i en stålboj, men det blir det inte. Man är ganska mer ensamhet i
störrbönen. Jag kommer här i Färjön. Här känner man. Han har familjen här och han har arbetsfällar och andra han snackar vi om inte dagligen så och jag har han har det gott vid det allt. Hur ser han nu klara att leva vid sjukna? Jag hade han klarat det fantastiskt gott alltså. Jag tycker inte jag själv det är klarat lugga gott. Så tar man färre att veta att man gör sig sjuk. Det är som att få alltså nästan jag vet inte hur man ska säga det är dom. Det kan man nästan säga. Också att du näkande om kan förhänta framöver. Ja, man tar inte något i det. Och kanske lyckas inte. Det är till tog det kommer fram. Alltså. Då man ser hur andra folk har det lucknande stöv som han och tar det kommer ännu långt. Så spekulerar man mer i det. Alltså. Annars tar det bara som det kommer. Alltså. Jag tar inte tror inte också man gus allt är men det svinkar. Jag vet inte hur ska svära på det. Man känner vägen, tyvärr. Det löser sig också för nu. Det löser sig nu. Man må ta tøyna som och få den bästa broschyren. Så det är som så, inte kvantiteten som täller, men kvaliteten. Och man kan få lust in i allt en stutten löv, man kan eisne ha kjell löv som längt löv. Så det är man får det bästa broschyren. Det tror jag man häver. Och inte vägoslands man liv. Och jag tar inte eisne också om han och hur han lever det. Och då ser vi mammorna om det eisne, ja. Och hon säger eisne att det är bättre, att han häver det bättre då han är fast runt om oss. Och jag har alltid annars häver det bättre då han kan snacka vid folk om sjukna. Istället för att sitta inne i en kammare och spekulera om det ensamvall. Så jag har alltid det gott att han samma jobb som stadigväck. Så jag man får ner och jag vet inte. Det är ganska att harslå nere och sådana och strax så fotlag vänta alltså. Det är hjälp och sånt. Så jag har alltid bara lugga gott ner här. Själv det är små förhåll och sådana. Och man vet att en är inte någon han för gängkanten. Så man bara lever vet till det är en chans att göra. Jeg har ikke møtt om til at det skulle være ganga så godt som det var gynnsje. Det har jeg ikke møtt om. Så jeg har ordentlig beundret at han har haft det så godt, så jeg har kommet med til färger. Du vant deg det ringkast? Ja. Man hørte bare om såret. Altså, først det lær meg ikke næka utan til at det ble ikke lengt tjån, at han var så mye rinker. Altså, man kunne si at han er at ikke vi han kommer så ikke ærelsen ut. Da han kommer å ligge alt og sørst. Ikke at han så ut. Hvordan er det verre at han bekvant det? Det er bare godt. Utrolig godt. Jeg ikke tror at han er så godt passer som han er. Ja, du väntar tid där sälja väl ävnen? Hej, det är inne i allt det vi kan, men det är bara att man undrar med att han är mätarlisten är för lite. Så du ser, han svinner bara. Men jag har alltid lyckat väl, han är väl nog så gott att passa. Alltså, det är ojämna tojer till. Han är bättre att passa. Helst nog att det lyr ut av kvällen. Inte så. Han ska vara natur för att han är uppe i en plan. Alltså,
føles så godt alltid. Du er ikke bange for smitte? Nei, det har vi ikke vært. Nå hører man hvordan det smittar. Så jeg har alltid ikke til at man skal være benchen således. Man røyner å gjenka så røyner om man som man kan og alt. Så jeg har alltid ikke. Nå er jeg inne i selv og om gensjen så. Har de tåsa sammen om det som er rett? Nei, tås ikke noe om det. Det gjør jeg ikke. Jeg alltid han har nok om farveien. Han tåsa, lät han bara tåsa det som ska tåsa själv. Han kommer ukvärst och bara snacka om det. Du helt att han annars är brötten när så han blir sjuk? Brötter? Bär mata? Nej, jag har alltid han är också mycket folk kan äta samma. Jag har inte haft en brötter. De har alltid väl kämt och såret, du vet vad de mattan. Jag har inte till att han bröt nu. För nu är jag nästan den samma. Också du när hon kan ta förvänta framöver? Jag vill inte, nu vet att det är allt som är upptidsen. Var det för mig själv så var det ett annat. Så är det omkant för mig själv. Drönchen kom in och så läser det. Omstående som jag har inte varit så att jag har sett mig ner att tänka. Det har vi varit vid det som för man var alene av oss. Så. Var det gott? Jag har alltid det gott. Inte att han köper nu? Det är alltid. Jag har alltid inte det att det är något att tänka på. Det tar tog en kömmer nog. Ta att man kan tänka mer. Inte som nu är. Nu är det nog skott allt för togna, men det var en period alltid att han har så ta häst i början. Vi har nog snöga svamp i munnen och så har jag en jag vet inte man kan kalla för betendelse, men det var så rätt hända vi och invid så man har alltså inte var påinlig att munnen alltså tandkött så. Men jag tog att slä mixtur eller så inför det. Jag vet inte hur det är, men det är så fyr svamp. Men jag miste nog sån märtalesna och men så fick jag nytt eller skiftet till ett annat slag medicin som till tvåslö, nytslö medicin som är kommit trärt och så jag tar jag för under tejpslöjna medicin jag trärt så är det här väck allt i mun. Allt svampen i munnen. Lakten säger vi med det här älsen till att jag var inte nervös för att jag kan få en medicin. Då säger han till att det som var angripet eller visse i munnen, det var inte bara i munnen, det lägger sig i organer invändigt, till dömes i lunger och spiserör och stämmebånden och andra ting. Alltså, jag tror att det bara var munnen, men det lägger sig in i kroppen. Så jag har alltid det är öliga gott att se om det har något med sig. Men jag äter inte mer nu. Det är bättre mätales. Så du har inte tappat det mer? Nej, väkten har alltid ständigt det. Det är skån och jacka där vi med ut i hospitalen. Det ligger en 3,5 kilo och det är vi med hemma vi, alltså inte skån och inte jacka. Så vi är nedanför trus, nutjalt trus också vart hemomkring. Men så jag vet inte, så är det inte galt i ögonen, men om det är kvart är galt i ögonen, det vet jag inte. Alltså det är inte så att jag har några poäng i ögonen eller näkrastans. Jag har ju unga poäng i näkrastans. Men det är inte kort i hästnere ögonen, som
akkurat som er rusk, men man får ikke ilt. Det som flyter eier, så flyter det vi. Og hva det er, det vet jeg ikke. Hvordan går det tog inn kjøttet annars? Hva gjør du? Det gjør jeg ikke særlig. Jeg vet nå kanskje så har vi måla senter, måla horar og så. Alt man får adaptere. Men jeg arbeider ikke, det gjør jeg ikke. Ikke så. Korrekturer og så, kjøper inn. Men det viser alltid at man fer ikke, hvis man fer opp i et eller annet, så får man bare til å vite at man måste ikke gjøre det, det tåler det ikke, og forskjellig så var det. Ja. Det sier det, man tåler ikke arbeid, men det er ikke man kan godt gjøre det også. Jeg har kjent det handel så gjerne jeg kan minnes. Det du kom inn her i huset. Ja. Kom til overstå til at Hannes har AIDS? Ja, det gjør det faktisk. Hvordan pratet du om det? Det er det jeg noen mamma altså. Hvordan var det så at jeg på at jeg vet det? Ja, det var først og fremst det var egentlig størst sjokk, det var det. Og det lykkes som man tror ikke på at det, og altså, man gjør umyndig seg, altså. Altså, det var nekke tanker som runder frem, og hva er det nå, altså, hvordan land jeg han etter, og det er særlig ikke man skulle reagere, det var møtt i en natt, man skulle halda seg vekk fra noe. Det var nekk ting som olje i høtten. Og hvordan ble det så? Jo, så han var nere enn i fyrstand i jeg. Så kom han til feier, og så kom han igjen til deg. Den dagen han kom. Og så var man spent på det, så. Og så blev han bare så ut, og jo, han kom, han var i gången der, og var så oppbrent der, og smilet til. Det har gjort det, altså. Det er ikke lettere for meg at vi er sammen med henne, så det han tok det så lett over, og positivt. Har du tås om det som er rent? Jeg vet at tås om det kunne det har jeg gjort. Han er veldig ekkelig åpen, og jeg finner seg der sjuke. Og jeg finner ikke nekve å vite om sjukene, og det kjenslene der som finner jeg vi. Hva er det særlig gjørst inntrykk på det? Det som han har sagt? Det som særlig gjørst inntrykk til altså, jeg har så reaksjoner, og altså, han husker om jeg har nekve mamma sin til demmes. Så hon för att hon täckte och det liksom man glömmer det efter det så själv och sjuka han där och så mer min det är nog stor elike att min där vet inte. Helt du att han är brötter så när på sjuka? Alltså han är tapsig och ja, det är en brötterlinde, alltså. Jag hade inte snäck sjukhus, alltså. Han är ju stadigt vid konvörj och kan kämpa och... Är du råknar vid tog att han får det? Nej, jag råknar vid han får attacka det. Alltså, vi är mer deprimerade över och mer inslåtta över. Också har du nöjt om hvordan det är framöver? Det är ju sjående, men det gör man alltid med. Man får att täcka en dag inte. Uppleva det positivt inte som man vill. Jag vet gott att
det är en tog du vet att man kan ha det nöknande ampelt och det vet och det är en orsak till retrovirus, ja. Till retrovirus, alltså retrovirus och medicin som det är det läker inte näck. Det är bara det är en ny depression eller vad man kan säga. Men retrovirus det är för långt att man lever långt. Till dömes till så far så igen tar lutet det next dit, ja. Følte du at du viknar? Du er sjukare? Fick först, ja. Alltså det är inte så som jag har ångat poin igen från släsösning. Det är ena som sitter i munnen nästan. Det ena som man märker till sjukna, det är att man blir trött ofta. Man börjar gå trött till att vilja sova långt också. Man börjar trött. Bridget sier at du er alltid gående, er det det? Ja, det är ju som ofta säger det är. Alltså ytterligare så är det nästan ångat. Det är mest helt rimligt. Det här löser sig inte. Man är, jag vet om som tar att hinvägen, nya psykos. Jag har alltid till öarna kan säga att man är i gång och kanske jag är alltid det är bättre att gröna än att rata, det är alltid. Men också kan kanske inte låta vara gråta lokalt. Ja, så fällt det kan bli kärl för så fällt det var kärl för familjen eller patchen och vännen och så fällt det många. Men det är ganska sagt. Men jag har alltid ägst att det är vissa fruskor och vissa gålar och på tamman. Så smittar det på det så det halt inte så då det inte så tjocka. När kan det så. Men har du några insikter om hur det ska vara att du blir sjukare? Nej, jag vet, nu har vi varit en för ordentliga sjukare och det har varit att ta utbrottet där och jag vet, man räknar på det vi nog att säga och man vet att det är alla sjuklingar som kostar att ha. Men jag vet inte hur det är i följen, jag vet inte, jag räknar att man är som är sjuklingar som kommer av sjukhus och så. Man får räkna man får samma behandling som förr. Det räknar vi. Jag vet också att det är nytt. Här har det olika ordningar men till reisande försöksordningar att sjuklingarna ska kunna släppa hem och så kommer folk hem och rökar till de sjukläkare och sjukaplägare så kommer hem och är hem i ofta. Så får det hospitalsång eisen hem. Det gör det för exempel i København. Jag vet att Vitor hospital eller Vitor hospital det som har nog nekvisor det gör allt vi aidsra. Det gör att han är. Hej, du har inte velat vara hemma? Ta? Alltså jag är inte ströv till mamma att det har vi det inte göra. Inte, det har alltid inte. Men jag är möjligt om man kanske inte klarar så gott att gänga ta sig eller jag vet inte hur det för att vara angripa. Så kan man komma hem och få steg efter det. Kanske ut hospital eller hem och så. Man kan nästan vara hemma, jag vet. Jag vet inte hur vi hemma gjort och så för sig. Jag vet som det röker aids-patienter som är patienter. Jag känner ju inte sluta. Är du släck spänt att du också har allt det där? Nej, jag har en tjut.
ska köra. Ska vi köra det? Nej. Ska vi köra det? Du har en saft, ja? Ja, Saft eller mjölk, eller saft. saft. Så. Och så. Det är så knappt med sjuker. Så blir innlagt av landssjukhuset. Och Sverige är alltid en tvärviker där alltid. Jag tror inte. Och så blev det förstäva sen nummer 9. Du har blivit blind. Ja, jag är blind, ordentligt blind nu. Alltså det är inte så... Det är inte så... Vars Arjen Jol ett locksåt. Späckliga. Så där gick så fram och alla tog. Vi har drömmar, myskare. Men jag visste ju att jag anade ju att det var sjonen som var galen. Jag visste ju att man kunde bli blind, men jag har sett det, men inte öronen något långt, men jag tror inte för att se sig mer. Jag till öliga ringt att vi man dammar väl inte till sjönvarp och läsa blöd och lufta till utvarp och allt det. Men det blir inte till det ena som blir inne och det är lufta till radio. Läsa och så det färgs. Hur ser du till era matar? Det är gott av det. Det är alltid gott. Vad ska du äta? Nej. Äckla. Du har tappat det nu, du kör? Jo, jag har tagit min ägg. Halsmägg. Vad vet du? Nu Ja. har jag så varit 5 år. Hur ser det att vara här av Rutschhusplanen? Jo, jag vet. Det är gott att vara väl till, men man ju har heimlångs eller något sånt. Jag klarar mig bättre, jag har bättre hem än här. Du lunches timeotter? Ja? Du lunches timeotter? Ja. Jag har näck för lunch bort. Var ska du så vara att du kommer till förr? Till mamma. Du vill inte hospitalet? Nej, inte så. Nej. Går inte?
vet Jasper ikke verfans takk. Hvordan ber det til at du vil gjøre på løyve til å gjøre seg sendingen sammen med deg? Til mest for hjelpe på ånden som kunne komme ut for det samme. Altså man ut for det samme som jeg kommer ut for, ja. Og det kommer det i ferien, det er sjuklingar er. Det tror som jeg var AIDS i ferien og jeg har haft det långst. Jeg mener jeg har alt bestemt sjåver, det har jeg funnet av sjåver. Du vil gjerne avvære ånder? Ja, det er absolutt